I vår tid ställs höga krav på tekniskt kunnande och tekniska förbättringar löser många problem. I teknikämnet ska du få tillfälle att utveckla egna tekniska idéer och lösningar. Att ta fram tekniska lösningar kräver både kreativitet och problemlösning. En arkitekt till exempel måste först identifiera behoven, undersöka dessa och pröva olika idéer till lösningar med hjälp av skisser och modeller. Till exempel ska byggnaden kanske vara klimatsmart och funktionell, men det ska ju se bra ut och vara ekonomiskt. När det finns ett färdigt förslag utformas en ritning och huset kan sedan byggas. Teknikutvecklingsarbetet i skolan liknar arkitektens arbete. För att bedöma kvaliteten på ditt skolarbete och berätta vad du kan utveckla utgår din lärare alltid från kunskapskraven. I kunskapskraven för teknik i årskurs 9 står det bland annat att eleven kan genomföra enkla teknik-, utvecklings- och konstruktionsarbeten genom att undersöka och systematiskt pröva och ompröva möjliga idéer till lösningar samt utforma välutvecklade och genomarbetade fysiska eller digitala modeller. Att systematiskt pröva och ompröva idéer handlar om att utveckla och anpassa lösningar efter olika krav. Här kommer ett exempel. Uppdraget är att ta fram digitala ritningar för ett attefallshus som du skulle vilja bo i. Huset ska vara energieffektivt och använda hållbara byggmaterial. Här är en bild på hur området ser ut. Okej, attefallshus har vi pratat om. Det får vara max 25 kvadratmeter. Grannens hus ligger ganska nära, så jag ställer mitt hus på andra sidan. Enligt Boverkets hemsida måste ett attefallshus ligga 4,5 meter från tomtgränsen. Jag får flytta in det lite då. Där hamnar huset bra. Hur högt ska det vara? Ett attefallshus får vara max 4 meter mellan mark och taknock. Då blir det nog tajt med 2 våningar. Men jag kan bygga ett sovloft i alla fall. Då får jag mer golv att ställa möbler på. Bra början! Med hjälp av tomtkartan och Boverkets hemsida undersökte du förutsättningarna för uppdraget. Du vägde också in behovet av utrymme i form av ett extra sovloft. På förra lektionen kollade vi på hållfasta och stabila konstruktioner. Hur väljer du i det här fallet? Jag utnyttjar takstolarna för att skapa sovloftet. Det blir nog bra. Ja, takstolarna gör att det blir stabilt. Har du några idéer om grunden? Alltså, jag tänker gjuta en betongplatta. Och i den ska det ligga ett rutnät av armeringsjärn. Då får jag bättre draghållfasthet i betongen så att den inte spricker. Det låter som en bra grund. Dessutom använder du begrepp som betongplatta, armeringsjärn och draghållfasthet som visar att du använder ett tekniskt ordförråd. Kanske finns det fler justeringar att göra på skissen för att huset ska bli energieffektivt. Ja, det gäller att minimera värmeförluster och maximera värmevinster. Till exempel så ska huset inte byggas i skugga. Måste du ompröva något på grund av det? Ja, men faktiskt. Jag måste flytta huset en bit bort från granskogen som skuggar där vid tomtgränsen. Något mer? Ja, jag måste välja lämplig isolering i väggarna. Ja, kolla! Genom att lyfta in energieffektiva lösningar fick du nya idéer som du visar på skissen. Okej, det är en del arbete kvar innan du kan göra ritningar på huset. Till exempel måste alla mått stämma överens och vara skalenliga. Men nu lämnar vi exemplet. Teknikutvecklingsarbetet i skolan kan delas in i olika faser. Det är identifiering av behov, undersökning, förslag till lösningar, konstruktion av en modell eller ritning, tester och förbättringar. I exemplet förtydligades först behovet, som var att bygga ett attefallshus. Behovet undersöktes sedan utifrån olika krav, till exempel byggregler, hållfasthet och energieffektivitet. Det första förslaget prövades och omprövades flera gånger. Nya idéer gjorde att eleven fick undersöka nya saker. Då utvecklades idéerna till ett bra förslag på lösning. I det här exemplet pratade eleven med en lärare, men oftast måste arbetet dokumenteras genom att du sparar dina skisser. Ibland behövs även en fysisk eller en digital modell för att se att förslaget till lösning fungerar. Den skriftliga dokumentationen krävs för att en lärare ska kunna se vilka olika val och förändringar som du gjort under arbetet. Så kom ihåg att motivera dina val. Teknikutvecklingsarbete handlar om ett reflekterande arbete där du värderar och utvecklar ditt förslag till lösning.
Det är ett innovativt arbete som du kommer att ha nytta av i flera ämnen och i hela livet.